Jag heter Hanif Bali och är riksdagskandidat för Moderaterna och jag kom hit som ensamkommande flyktingbarn när jag var 3 år gammal. Trevligt, då börjar vi med första frågan. Vilket ansvar har ni som politiker för barn som har flytt till Sverige? Ja, vi har ett väldigt stort ansvar och till exempel i min hemkommun Solna så är vi en av de här få transferkommunerna och vi har under mandatperioden tagit emot 900 flyktingbarn. Och det är klart att vi måste ta vårt ansvar och se till att de här ungdomarna får komma ut i kommuner och där de får rota sig, skaffa vänner och börja skolan. Vilket ansvar har ni som politiker för barn som har flytt till Sverige? Vi har ett väldigt stort ansvar för när ungdomar kommer hit så har vi ett ansvar att de ser till sig och komma in i det svenska samhället och rota sig, skaffa vänner, börja skolan och eventuellt skaffa sig ett jobb också. Och det är vårt ansvar att se till att det finns platser för dem ute i kommunerna och att de får rota sig. Vill Moderaterna att alla kommuner i Sverige ska ta emot ensamkommande flyktingbarn? Ja, vi vill att alla kommuner ska ta sitt ansvar och ta emot ensamkommande flyktingbarn. Och hur har ni jobbat för det den här föregående mandatperioden? Det vi har jobbat främst med är att Tobias Billström har ju turnerat land och rike runt och skällt ut kommuner som inte vill ta emot sitt ansvar. För om det är så att alla kommuner tar emot 3 barn till så kommer inte det här problemet finnas. För problemet just nu är ju att i Solna till exempel, där jag kommer ifrån, så har vi under hela den här mandatperioden tagit emot 900 barn. Och det är för mycket för en ensam kommun att hantera. Och därför måste alla kommuner ta sitt ansvar. Anser du att det räcker med en utskällning eller behöver man ta andra åtgärder? Ja, det vi har kunnat se att den här utskällningen har verkligen hjälpt till. Och det är väldigt många fler kommuner. Men jag tror att vi måste ligga på ännu mera. Tobias Billström gör ett väldigt bra jobb där. Därför tror jag att det måste fortsätta i samma anda. I dagarna gick Kristdemokraterna ut med att de stödjer ungdomsförbundens krav på att flyktingbarn inte ska avvisas till Malta. Vart står Moderaterna i den här frågan? Jag tror Moderaterna står inte bara specifikt Malta utan att vi anser att inga ska utvisas till förhållanden som är för grymma och, eller som är dåligt för barnen utan man ska alltid ha barnens perspektiv och deras bästa. Så jag tror Moderaterna inte specifikt bara tror på Malta eller inte Malta utan rent generellt att de ska inte utvisas till grymma förhållanden. Nu är det så att nu har ju ni varit i regeringsställning så det blir lite annorlunda frågor här. Men enligt Dublinförordningen så är det ju så att det är okej att inte utvisa barn. Länder kan välja att inte göra det och låta dem stanna kvar i Sverige. Varför utvisas så många till det första landet de kom till exempel Malta, Italien och inte Grekland nu längre men Malta, Italien till exempel? Det är ett problem som vi måste ta tag i att se till att ungdomar inte far illa. Som när förhållandet är på det här sättet så måste vi utreda det och se om det behövs en förändring i detta.